Konstigt att vi inte har sett den, men det är ju inte jätteofta vi är här. Och den har väl... Jag måste ha stått in till någonting här. Vad kul! Ja. Men ska jag hugga av den här då? Hej! Jo, jag försöker såga i en vril i verkstaden. Ja. Och alla sågar är så sega. Det finns ingen nya blad någonstans i någon bågsåg, eller? Nej, bågsåg tror jag är för svårt i vrilen helt enkelt. Ja, jag hittar ingen fogsvans och jag försökte lite med japansågen, men den var ju helt... dog. På dass står en bra bogsvans. Ja, ja. Och en väldigt dålig. Ja. Dålig. Bra. Ser du träbiten? Vad fint mönstret är. Jag tycker att det är så fint.
igenom. Vill jag att den ska böja sig så måste jag slå så här. Titta! Går det bra? Ja, det var bättre än jag.